Nästa. Ligarpunkten 14 och 26 på någon av följande linjer. Ja, vi kan testa det genom att titta om vänster led är lika med höger led. Det är bara den som vi kan göra. Så om vi tänker på ANU då, vänster led är ju 26. Och höger, jag skriver på det här sättet. Höger led där. Vänster led är lika med 26. Och tittar vi på höger led nu då. Höger led är ju 4 multiplicerat med 14 minus 27. Då har jag 16, 56 minus 27. Eller då, ja, 56. Och det ser vi att det här är inte 26 i alla fall. Så svaret på A är nej. B. Så har vi 5 multiplicerat med 14. Så drar med 3 multiplicerat med 26. Det är vår vänsterled. Så har jag 20. 70 minus 18. 78. Är lika med VL. Och höger led är ju 8. Och de är inte lika. Det är ju negativ 8 och 8. Så svaret är nej. C. Så är det 2 multiplicerat med 14. Subtraherar med 3 multiplicerat med 26. Minus 106 är lika med 0. Så kan vi se redan att det är nej. Är plus där. Och förlåt. Jag tror det var minus där. Så har jag 28. Addera med 18. 78. Och det är ju 106. Minus 106 är lika med 0. Ja. Sen det. Är vi. Vänster led är ju 3 multiplicerat med x är 14 är lika med 42. Det betyder att du har ju 42 är lika med 42. Så det är svaret där också ja. Om ni tänker på så här. Om jag ska dividera båda led med 3 så är x är lika med 14 va? 14. Det betyder här. Om det här är x är lika med 14. Och då någonstans här uppe här är det ju 26. I är lika med 26. Alltså jag pratar om här, om det här är origo. Okej. Okay. Så. Okej. Okay.